Mattsson Weiber, ordförande i Riksidrottsförbundet, här står vi i Almedalen och har diskuterat hur idrottens finansiering kommer att se ut i framtiden. Idag kommer ni med en rapport som visar att det statliga stödet, att idrotten blir mer och mer beroende av det statliga stödet kan man säga. Och mer lär det bli när nu Svenska Spel inte längre blir huvudfinansierad. Hur ser du på den här utvecklingen? Ja, vi har ju gjort, det här är vår tredje undersökning. Vi gjorde en första 94, en 2003 och en nu i år. Och det här gör ju att vi kan följa utvecklingen och se på vilket sätt kommer pengarna in till idrottsföreningen och hur används de. Och det vi kan konstatera är att föreningarna, de avgifter man tar ut, medlemsavgifter och träningsavgifter, har ökat under den här 15-årsperioden rätt rejält. Vi kan också se att bidragsdelen har minskat, och vi kan se att det statliga bidraget som går till föreningarna, det är framförallt lokalt aktivitetsstöd och idrottslyftet, har fått en större betydelse för föreningarna, så det är en större andel av deras ekonomi. Och det här gör ju att inför att man nu lägger om strukturen för hur pengarna kommer till idrotten, det vill säga man kommer inte längre att använda Svenska Spel som källa utan lägga in det i statsbudgeten, så är det väldigt viktigt att peka på att förändringar neråt i nivån får väldigt stora effekter för en enskild förening. Mm. Och du kom hit med ett krav, kan man säga, på att nivåerna för era bidrag inte ska sänkas. Mm. Vad tycker du att du fick för besked från de politiker som var här idag och deltog i debatten? Jag tycker att vi fick bra besked. Vi fick förstås inga löften om exakta nivåer, och det hade vi inte trott heller. Men vi fick i alla fall tydliga signaler om att man ser framför sig att stödet kommer att ligga kvar på den nivån som vi är idag. Och i det sammanhanget så vill jag gärna säga att idrotten är ju väl medveten om att vi är i lågkonjunktur och i en finanskris, och att effekterna på kommunerna och staten kommer kanske tydligare först nästa år. Så att annars vore det kanske naturligt att begära en höjning när man skiftar system. Men det gör inte vi, utan vårt önskemål är att kunna ligga kvar på nuvarande nivå. Därför vi ser ju att, och det är lite poängen med vår studie, att sänker man nivån så kommer det att drabba de familjer som har det sämst, som också påverkas på andra sätt. Och vi tror att risken är då att det kommer att vara fler barn och ungdomar som inte ens ska vara med i idrotten. Och vi tror att det vore oerhört illa på både nu och på sikt.